Enligt gammal sed ska en ung häxa praktisera och bosätta sig på en ny plats. Den här häxans äventyr börjar nu. Det är vackert. Kikis expressbud. Ska vi stanna här? Hon får träffa nya människor. Den här vägen! Skynda dig! Absolut. Jag tycker du verkar vara en bra tjej. Kan du leverera den här? Ja. Jag kommer aldrig att glömma hur man gör. Jag kanske inte kan vara någon häxa längre. Vad som än händer håller mördet uppe. Hoppet övervinner alltid rädslan. Jag säger att jag gör det! Ett glatt humör öppnar nya dörrar. Det går så bra! En ny dag har precis börjat. Kikis expressbud. Kommer snart på bio.